في المتجر. I varuhuset. I varuhuset. أنا أذهب إلى المتجر. Ska vi gå till ett varuhus? Ska vi gå till ett varuhus? علي أن أتبضع. علي أن أتسوق. Jag måste handla. Jag måste handla. أود شراء الكثير. Jag vill handla mycket. Jag vill handla mycket. أين هي اللوازم المكتبية؟ Var finns kontorsartiklar? Var finns kontorsartiklar? أحتاج إلى مغلفات وورق رسائل. Jag behöver kuvert och brevpapper. Jag behöver kuvert och brevpapper. أحتاج إلى أقلام ناشفة وأقلام تعليم. Jag behöver kulspetspennor och tuschpennor. Jag behöver kulspetspennor och tuschpennor. أين هي أمتعة البيت؟ أين هي أمتعة الأثاث؟ Var är möblerna? Var är möblerna? أحتاج إلى خزانة ألبسة وخزانة ذات أدراج. Jag behöver ett skåp och en byrå. Jag behöver ett skåp och en byrå. أحتاج إلى مكتب وخزانة ذات رفوف. Jag behöver ett skrivbord och en hylla. Jag behöver ett skrivbord och en hylla. أين هي الألعاب؟ Var är leksakerna? Var är leksakerna? أحتاج إلى دمية ودب من القماش. Jag behöver en docka och en teddybjörn. Jag behöver en docka och en teddybjörn. أحتاج إلى كرة قدم وشطرنج. Jag behöver en fotboll och ett schackspel. Jag behöver en fotboll och ett schackspel. أين هي العدة؟ Var är verktygen? Var är verktygen? أحتاج إلى شاكوش وكماشة. Jag behöver en hammare och en tång. Jag behöver en hammare och en tång. أحتاج إلى مثقاب وإلى مفك براغي. Jag behöver en borr och en skruvmejsel. Jag behöver en borr och en skruvmejsel. أين هي المجوهرات؟ Var är smyckena? Var är smyckena? أحتاج إلى سلسلة وإلى سوار. Jag behöver en kedja och ett armband. Jag behöver en kedja och ett armband. أحتاج إلى خاتم وإلى أقراط. Jag behöver en ring och örhängen. Jag behöver en ring och örhängen.